Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Grästalens däckservice. Assemblin. OKQ8 Voxnäsmacken. Karlstad Innebandy Arena. Klubbhuset. Och Karlstads Energi. Anton Westlund kommer från en kanonsäsong i SSL förra året och hon har spelat 9 matcher här i, under hösten. Vad säger du? Bra början. Inledde starkt hela laget, men nu 3 matcher med lite sämre resultat. Vad är din förklaring? Jag vet inte om det gick för lätt i början eller om vi har slarvat mycket och släppt in alldeles för mycket mål. Så då vinner vi inga matcher. Vad är det ni ska ändra på? Är det bara en inställningssak eller? Nej, det är inte bara inställning. Vi har väl tappat bort lite. Det känns som vi har glömt lite hur vi ska spela egentligen. Men nej, vi får väl ordna upp det nu under veckan och bli bättre in på fredag. Mm. Det är några matcher kvar här fram till jul och sådär. Vad tänker du inför dem? Men viktiga matcher. För nu har vi tagit till sig i tabellen. Och vi behöver vinna om vi ska ligga kvar på kvalplatsen uppåt. Så nej, det blir viktigt. Nycklar, viktigaste saker då för att ni ska nå framåt här de närmaste veckorna? Ja, men det är att sätta verkligen Gunnar och alla fokusera liksom i försvarsspelet och veta vad vi ska göra framförallt så att vi, ja, vi går ut och gör det och tror på vårt spel så, och inte har någon panik. Det är försvarsspelet som det behövs mest på, tror du? Ja, vi har väl fortfarande gjort mycket mål framåt så, men det är framförallt bakåt då. Vi ska inte förlora när man gör 8 mål? Nej, precis. Det är en bra analys. Ni har startat med 6 vinster och sen med 3 förluster. Vad säger du? Ja, det är ju alltid tråkigt att förlora, såklart. Sen tycker jag inte att vi kanske har varit värda att vinna de här 3 senaste matcherna. Utan, vi har inte riktigt gjort det vi har kommit överens om. Och vi har haft lite dåligt självförtroende här mot slutet och det har vacklat lite. Så att vi behöver hoppa upp på hästen igen och studsa tillbaka. Du är ju väldigt erfaren spelare, har varit med länge här och så kom in i Karlstad. Vad tänker du om den här tiden totalt sett här de här första månaderna? Nej, men jag tycker att det börjar ju väldigt bra och där har vi bevisat att vi har kapacitet att verkligen slåss i toppen. Och det är bra med sig. Sen tycker jag det är ganska bra egentligen att vi stöter på lite patrull så här tidigt på säsongen. Man går alltid igenom olika faser. I början känns allt frid och fröjd och sen så ska man hitta roller och sen kommer lite motgångar och lite konflikt och utifrån det sen så man kan hitta resultat och prestation. Så att jag tror att med lite distans till de här förlusterna och det arbetet som vi har lagt ner nu så tror jag att vi kommer komma starkare ur och kanske med en ännu bättre prestation mot slutet av serien. När ni kom in i den här förlustsviten här om man säger det, de 3 matcherna, det är svårt att bara skruva på det. Ja, det är liksom ofta så sätter det sig mentalt som man egentligen inte kommer åt bara genom att säga åt sig själv att man ska göra jobbet eller man ska vara mer aktiv i försvaret eller man ska spela tuffare i anfallsspel och så vidare. Sådana saker kommer inte per automatik utan det krävs att man arbetar mer långsiktigt. Och nu har vi ju fått vrida och vända på saker och ting som förhoppningsvis kommer leda till att vi får ännu bättre prestation framöver. Skadad här och blir borta några veckor då? Mm, jag har bruten arm så att jag blir tillbaka någon gång efter nyår. Ser du framtiden för laget här då, framåt jul? Ja, vi har 3 matcher kvar nu innan juluppehållet och redan nu på fredag då, så har vi väl tänkt att studsa tillbaka med en vinst där och bygga lite självförtroende och så tar vi 2 vinster till inför jul så kan vi fira och äta julskinka med gott samvete. Du är ju ny här som jag sa här och är det några killar som har överraskat på dig? Men jag tycker att alla har visat i början här på säsongen att vi har en väldigt hög prestation i den här truppen. Och det finns många yngre spelare som har framtiden framför sig som jag tror också kommer dra nytta av det här med att få lite motgång och kanske få känna på lite hur det är och jobba i motvind ibland också, att det inte alltid ska gå så lätt. Så att jag tror att med den erfarenheten vi får från de här
lite tyngre perioden så tror jag att vi kan bli riktigt vassa i slutet. Det här att du får skruva på saker och hamna i det här, det tror du när det väl börjar bli de riktigt tuffa matcherna på slutet, det har ni nytta av? Ja, men jag tror innebandy är en jäkligt taktisk sport. Det är inte bara att gå ut och springa och skjuta, utan det är väldigt mycket hur man tänker innebandy som avgör vad resultatet kommer. Och när det väl blir såna här perioder som det har varit nu med tre raka förluster på väldigt kort tid, så blir det att man måste börja ifrågasätta och vrida och vända på de taktiska direktiven som vi har. Och verkligen se att de taktiska direktiv som vi har fått, de måste vi göra till 100%. Och jag tror att det krävs det lite videoanalys och lite förluster för att man ska göra jobbet till 100%. Ja, Niklas, har vi varit sammanfattare den här första delen på säsongen? Jag tycker att vi börjar jättebra. Vi tar sex raka seger och efter den får vi lite svårt. Jag tror någonstans lite att det går lite för lätt i början. Att vi glömmer kanske den hårt jobb som krävs faktiskt. Och då får vi lite lärling för oss och någon påminner oss lite att man måste göra jobbet för att vinna. Och då hamnar vi på en tung vecka, att vi har tre matcher på vecka och två förlorade och en förlorat på sadden. Så nu har vi lärt oss vad det handlar om för att vinna och nu studsar vi tillbaka på fredag. Ruskar om lite gruppen. Det här, jag tänkte på nya serieledare och åker på tre raka förluster. Börjar tankarna komma eller? Nej, jag tycker att vi har resonerat det helt rätt, att vi vet att vi har förlorat därför att vår prestation har gått ner, inte den att motståndets prestation har gått upp. Och då är det också lite lättare att korrigera det, att alla fattar att det är vi som måste göra bättre jobb helt enkelt för att vinna. Så någonstans, jag tror att det är helt bra grejer att vi får lite tankeställare. Du har ju ett kanonlag, framförallt en kanon första femma kan man säga. Man saknar väl kanske att de andra också syns lite mer i målprotokollet. Vad tänker du där? Ja, absolut, det är viktigt att vi får också andra formationer igång. Sen samtidigt tycker jag att de har inte gjort mål, så det har inte sett så dåligt ut. Att de har skapat mycket chanser, men det håller med att vi måste få dem igång. Och det är jag inte orolig att det är. Det när de lyckas att göra par mål så plötsligt ketchupflaska öppnar och då får vi mera. Framtiden här då, de närmaste framåt här, vad tänker du när det matchande och så? Det är viktigt nu att vi studsar tillbaka, vi har tre matcher innan jul och att vi får bra avslutning för detta året och kommer lite lugn och ro vid jul. Så det är den viktigaste nu, att vi får spelet tillbaka på hög nivå innan jul. Det är du mest missnöjd med, jag tänker, eller tre förluster, men vad är du mest nöjd med under den här tiden som har varit nu? Ja, jag tycker att vi har kommit bra som lag, att vi har ganska många nya spelare och många nya yngre spelare som vi har lyftat upp, så hade vi verkligen har blivit så en lag, så en stor enhet som alla trivs och alla får vara den som man är. Så ja, det är den mest nöjda, att vi är det. Pojkarna har jätteroligt tillsammans. Lisa Rengärn, din syn på den här säsongen så här långt? Oj, det är lite blandade känslor, är det? Det är blandat. Vi öppnade väldigt bra, tycker jag, med tre vinster. Första var väl en otippad vinst, eller vad man ska säga, mot Täby, som är svenska mästare från förra året. Så, men sen så har vi haft det lite knackigt nu på slutet. Vi tog Mora, det var också en sån där bonusvinst, eller vad man ska kalla det, mot ett topplag. Men sen så har det varit lite matcher som vi kanske borde ha tagit. Rent sådär, ja men ni vet, sådana måste-matcher som vi har tappat i slutsekunder och ja, inte lyckats hålla kvar oss i matchen som vi har velat. Så det är lite så här blandat där. Du är en av de mer erfarna spelarna i laget. Jämför det här laget ni har i år med tidigare år. Alltså, jag skulle vilja säga att det är en väldigt skillnad från först att jag kom hit till Karlstad. Nu har det väl gått, vad är det, 5,5 år sedan jag kom. Så att vi är ett väldigt hungrigt lag.
ungt och hungrigt lag. Alla vill liksom utvecklas och alla vill bli bättre. Så att det är mycket, mycket mer vilja och mycket mer liksom, jag vet inte, utvecklingspotential skulle jag säga. Så att det kommer nog bli bra, tror jag. När ni kan spela jämnt med de här topplagarna här, då borde kapaciteten finnas där. Ja, absolut. Alltså det säger vi med. Att det är konstigt att vi kan alltså steppa upp och bli så pass bra. Men det är, jag tror att vi är ett lag som tycker om att vara underdogs. Vi gillar den liksom, positionen att gå in och kriga och liksom inte tänka så mycket utan bara liksom fokusera på nästa byte. Så att jag tror att, vi måste få med oss den känslan in i de här måste-matcherna. Att få in, att inte tänka så mycket utan bara köra på och göra det vi är bra på. Har det med er spelstil att göra att ni trivs bättre på att spela på kontringar? Ja, absolut. Vi är ju ett bra kontringslag skulle jag vilja säga. Så att det passar oss bäst. Men det är också så här utvecklingspotential där med att även bli bättre på föra matcher. Där vi rent sett, alltså innan matcherna ska vara det förande laget. Så det måste vi ju bli bättre på. Uppehåll här också nu då. Vad tänker du här då när ni får ladda upp krafterna lite? Ja, men det är, alltså jag tycker att det kommer perfekt tycker jag. Vi får den här veckan bli lite mer lugnt och få koppla av eller koppla bort lite grann, men vi tränar ju såklart och sen så de två veckorna som kommer sen så kör vi stenhårt för att ladda inför Jönköping borta, så att vi kommer ta de här tre veckorna och verkligen göra någonting bra utav det, för att vi behöver steppa upp till Jönköping. Ligger på en slutspelsplats, det finns bara uppåt som gäller. Ja, så är det. Vi vill vara med och kriga om en slutspelsplats, så det finns inget annat. Adina Alfredsson, Karlstad innebandy, vad säger du om säsongen så långt? Lite blandade känslor. Jag tycker att vi har tagit de matcherna som är lite mer ovanliga att ta, som Täby och även Mora. Jätteroligt. Men det blir lite som att vi går plus minus noll om man ska säga så när vi förlorar matcherna som vi egentligen ska vinna på pappret och så. Så det känns lite törrigt. Men det är lite blandat tycker jag. Känns det laget som ni har en högre kapacitet än man egentligen har i poäng nu? Ja, det tycker jag ändå. Jag tycker vi förlorar ju på uddamål i slutet och håller väl inte det här riktigt hela vägen in. Men jag tycker vi har kapaciteten i laget så sett. Och det är mycket mer driv den här säsongen. Vi tror mer på oss själva och så. Så det känns mycket bättre än förra året. Det kommer det sig att ni har fått det här? Då har det inte varit uddamålsförluster på slutet här. Men tidigare här, vad kommer det sig att ni har tagit på slutet? Oj, det är lite blandat tycker jag. Jag vet inte riktigt, jag har egentligen korrekt rent svar på det så. Men jag vet inte, det känns ibland som vi inte riktigt helt där. När vi är där helt och hållet och går in stenhårt i duellerna och är först på boll och hela tiden och så går det ju väldigt bra. Och jag tror de matcherna har varit lite 50-50 om man ska säga så typ. En sån där match som Mora borta, det är ju härligt att plocka med sig sen. Ja gud ja, ja, den är verkligen, alla är fullt laddade och taggade och det går liksom som på rulle liksom. Det är, så ska det vara hela tiden. Kampen är en sak, men i själva spelet då, vad säger du där? Den matchen tror jag vi fick tydligt också att vi kom hem mycket mer, vi jobbade aggressivt men ändå tajt, eller vad man ska säga. Och det tror jag vi har, matcherna innan vet jag i alla fall att det har varit att vi har skenat iväg lite typ. Och då har det blivit att vi är lite svårare för det, mycket kontringsspel, det blir, man tar slut i psyket och i kroppen och då funkar det inte riktigt för oss. Och lite uppehåll här då, ett längre uppehåll för det är ju VM och sådär. Hur kommer ni att göra under tiden här för att få tillbaka den där goda känslan? Ja, vi kommer ju fokusera mer lite mer på detaljer och sådana saker som vi tycker att vi har tappat under tiden nu. Men även fokusera på att köra mycket fys på det sättet så att vi håller igång hela tiden under uppehållet så vi inte tappar någonting när vi kommer tillbaka. Det känns som ett lag någonstans mellan 6, 7, 8, 9, 10 där. Vad tänker du där? Ja, vi vill ju komma till slutspel och det är där vi vill vara, så att det är självklart att vi siktar ditåt. Och det är inte så nära neråt heller så att de får vara, utan det är ju bara att titta uppåt. Ja, gud ja, verkligen. Ja, Alex, det har ju gått en månad sedan vi pratade senast här. Vad säger du i stort om innebandyn? Ja, det är lite splittrat tycker jag. Det började väldigt bra nu, men jag tycker nu på slutet att det har börjat svänga åt lite fel håll tycker jag. Det ska väl inte vara för oroliga, men man bör ändå påpeka det tycker jag.
Om vi går nerifrån här då, de här serierna, jag tänker på Division 1 till exempel, Allsvenskan, vad tänker du där? Ja, börjar man med Division 1 så tycker jag det är positivt. Det är ju Nilsby fortfarande då, som ångar på, är med i toppen, och sen har vi ju tre värmlandslag till som är där. Två av dem går hyfsat, ett ska börja på att hacka efter lite grann. Pratar vi Allsvenskan så är det lite förvånande. Karlstad tre raka förluster. Och det som gör mig mest förvånad är att de har släppt in mer mål de sista tre än vad de gjorde de första sex. Så att på 9 matcher har de släppt in 51 mål. Det tycker jag alldeles så mycket. Framförallt de tre sista, 27 mål. Det är 9 i snitt. Svårt att vinna matcher när man släpper 9 mål. Gör 8 och förlorar ändå. Det ska ju inte finnas på den nivån. Nej, jag tycker inte det, med tanke på sen de har en fantastisk första femma som gör mycket mål, släpper in en hel del bakåt också, men det är väl dags för att någon annan får också få kliva fram, och det är väl kanske det som är det stora frågetecknet. Varför de inte kliver fram, och jag har väl lite svar på det, men vi kommer tillbaka till lite senare. Kan väl ta det, vi går igenom det här laget här, Karlstad innebandys herrar här då, som sagt 6 raka vinster, sen 3 raka förluster och öppna spjäll. Ja, det som jag är mest förvånad tycker jag är att jag ser lite panikslag redan. Går ner på folk efter en period. Leder matchen fortfarande, går ändå ner. Och, på mitt sätt, för att bygga ett lag så måste man ge de här yngre chansen också för att göra misstag och även vara med på slutet. Kanske till och med bänka första femman någon gång och låta andra och tredje femman få avsluta en match. Vi vet ju att vi har första femman, men de måste ju ha 2 femmor till som fungerar, och det har de inte idag. Idag är det bara den första femman som fungerar, de andra fungerar inte alls. Och det tycker jag, det måste ledarna se till att fixa och ge dem lite mer självförtroende, mer att de mer erfarenhet, rutin. Det bör de ha. Jag vet att du har efterlyst, du pratade med redan förra året, och investera kanske de yngre spelarna också lite grann. Ja, du måste göra det. Om inte de får chans att avsluta matchen, utan efter första perioden vet att nu är vi bänken igen. Kanske får uppleva en halva andra perioden också. Fortsätt att rulla på, även om man ligger under, så tycker jag man måste rulla på. Karlstad har kanske ingenting i Superligan att göra med detta lag de har i år, utan de kanske ska bygga ett år till istället, och då måste de här unga killarna få chansen att spela jättemycket, som man säger, avsluta matcherna, få vara med och stänga matchen, få den där rutinen när det är på slutet, när det är hetsigt. Har du någon förklaring, eller att trycket blir för hårt på ledningen och så man inte kanske vågar fortsätta spela de här lite mer oerfarna spelarna? Ja, anledningen tror jag det. De vill ju upp givetvis. Alla strävar ju att gå upp, och jag vill också se Karlstad upp i Superligan, men man måste vara redo för det. Jag tycker inte vi är inte redo att gå upp med Karlstad innebandy idag, och då måste man kanske tänka lite längre fram. Och anledningen är helt enkelt att de känner press att de vill upp. Det är så det handlar om. Det dämpar lite grann av... Ja, det dämpar ju definitivt, och man har för stora förväntningar kanske, och då blir det att de här yngre killarna får kliva åt sidan, som kanske måste ändå vara nästkommande generation. Då måste man bygga på, låt dem spela hela matcher, hela tiden, 3 perioder. Så har vi 2 damlag i SSL då, ett lag som är snurrar runt slutspelsplats och ett som är lite nedanför nedflyttning där, men ändå har lite grepp, men förlorar de andra matcher mot lag som man behöver ta poäng mot. Ja, tittar man på Skoghall till att börja med så tycker jag ändå att de har gjort en positiv säsongsdebut här. De har en stor förlust, det är mot Iksu borta, och det är inte så mycket att säga om det. Kanske de skulle ha parkerat bussen istället för att bjuda upp till dans, men annars tycker jag de har gjort det bra. De tar poäng mot rätt lag, de är med och fightas, gjorde en fin kvittering 19-59 mot Sirius borta, och sen visserligen stryker i förlängningen, men jag tycker att de ska vara ganska nöjda med sin start. Fortsätt att jobba mot rätt lag. Ta poäng mot rätt lag och kanske parkera bussen mot de här topplagarna istället och lära sig någonting defensivt. Tittar man på Karlstad så har ju de lagt sig mitt emellan. De är nära att snudda lite grann på slutspelet, ja. 2 matcher är det som de slarvar bort poäng. En 30 sekunder går borta mot Varberg, får stryka i förlängningen. Likaså hemma mot Sirius. Släpper 1-19-59 och förlorar i förlängningen. Så det är 4 poäng som har försvunnit på en halv minut kan man säga. Tar de 4 poängen, då är de ju på slutspel. Så att, jag tycker ändå de ska ha en ros. Jag tycker de gör det bra. Åkte på en riktig dyngsmäll här nu mot Pix på 0-10. Och det är bara att slicka såren och komma tillbaka. Men båda damlagarna tycker jag ändå ska ha positivt. Men om du tittar i stort här då, vad krävs det för att de här lagarna ska liksom slå i taket med sina prestationer lite oftare så att det blir ett annat go? Ja, tittar vi, om vi nu fortsätter med damsidan, så tror jag de bara ska jobba vidare på det de har börjat med, och där tycker jag vi ändå vill se rätt inställning, mycket folk på träningarna, de har en positiv jargong, utan det är bara att jobba vidare. Skoghall är ju ett sämre lag än många av de andra topplagarna, de måste få växa in i kostymen. Karlstad har lite mer krav på, tycker jag, de ska ändå vara med och snudda på en slutspelsplats, men
De ska fortsätta jobba på med den här kontinuiteten de gör, träna hårt och ligga i. Tittar vi på här sidan så Karlstad måste steppa till försvarsspelet. De måste hitta en nyckel till det. För framåt är de giftiga. Man kanske ska splitta på första femman och göra två bra femmer istället. Kanske flytta Anton Westlund till en andra femma och köra Bruna Kolling med en tredje länk. Vad vet jag. Det finns säkert lösningar på det. Men hitta försvarsspelet. Tyvärr har de ju fått Jesper Johansson skadad nu borta 6 veckor, bruta armen. Det kanske är den bäst offensiva backen. Defensiv kanske inte är största faran, men offensivt är det jätteavbräck. Skogal däremot, det är ju inte första året. De måste ju lära sig någon gång att folk som inte tränar spelar inte. Man ser gång efter gång folk som inte tränar ändå med på matcher. Och det är inte första säsongen. Det var likadant förra året, det var likadant för 2 år sedan. Kommer aldrig bli en elitsatsning om de inte har lite mer seriositet. Så jag tycker jag är en svagt ledarskap att låta folk som inte tränar spela. Det är jag allergisk mot. Skickar dåliga signaler neråt i systemet också till de yngre killarna som, och tjejerna som är där. Ja, du har ju ett par killar som tränar med Skoga som är 02-er och 01-er och 00-er som då får titta på detta. Då tror ju de att det ska vara så när det är folk som inte tränar får spela. Jag tycker nej, det där är stor sågning från min sida till deras ledarstab. Om vi tittar här de närmaste månaderna, det är ju uppehåll här då på damsidan på grund av VM, men killserierna rullar ju på. Ja, de kör på här ett tag till och de är snart halvvägs nu. Det är väl 10 någon gång för Karlstad här, så att jag tycker de ska rulla på. Som jag sa förut här, Karlstad måste hitta nyckel till försvarsspelet. De ska inte släppa mer än 3-4 baljer per match här tycker jag. Och framåt kommer de alltid göra mål. Skogal som sagt ligger alldeles för lågt i den serien tycker jag med det manskapet de har. Men de bör se till att de börjar på träna ordentligt. Karlstad här har 6 raka, då ska det väl inte behöva vara några funderingar? Nej, jag tycker inte man behöver svaja, men om du får stryk första matchen mot Lindås borta med 11-5 eller 11-6, jag kommer inte ihåg vad det var. Det är ingen panik tycker jag. Lindås kan vara ett bra lag, man kan ha en dålig dag. Men jag tycker jag ser lite för mycket panik i ledarstaben direkt och gå ner på folk. Som jag sa i början på programmet här, så tycker jag vi måste jobba vidare. Man måste tro på det man har och bygga för framtiden, och det måste de fortsätta göra. Det här, så allt som händer där skickas ju ner till systemet. Så är det absolut, och Karlstad har ju ett division 2-lag som ser att det är ingen idé att vi börjar träna med A-lag om vi ändå aldrig får spela. Men man måste tro, ledarstaben måste tro på det de har i manskapet, och jag ser ingen panik alls. Karlstad kommer gå till det kvalet utan problem ändå, men de måste ha mer än en femma som fungerar. Glimt Sports innebandymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Assemblin. OKQ8 Voxnäsmacken. Karlstad Innebandy Arena, Klubbhuset och Karlstads Energi.